Jag bara älskar vita julblommor. De är enkla, vackra. Det är bara så underbart. Och julstjärnorna kommer numera i allt vitare nyanser. Så det är bara att leta efter dem. Azalean är också en sån här älsklingsväxt för mig. En liten utmaning. Den kräver lite mer vatten än de andra. Men den blommar så himla vackert som snöstjärnor. Har ni tänkt på att hyacinterna, de vita, också har vitare lökar? Det är rätt häftigt tycker jag. Liljekonvaljen, när man planterar den till jul så kallas den för iskonvalj. Men det är samma växt och den doftar lika underbart som vårens blommor. Julrosor, vem älskar inte de här vackra, gracila, underbara julväxterna som är skönheten själva. Duscha dem gärna lite grann så håller de lite längre inomhus.